Så sprang jag därifrån, sen slängde jag ifrån mig kniven och jag fick panik och började springa ner för rulltrappan där. Jag hade ingen speciell tanke, utan det var panik och folk skrek och då började jag panikfly. Jag vet inte. Jag fick panik och gjorde saker därefter. Taxibilar som gick förbi, så stoppade en taxi. Jag fick panik och flydde. Ja. Varför ville du elda upp dina kläder? Jag vet inte, jag fick panik. Jag åkte dit till skogen. Varför? Jag vet inte. Jag fick panik. Varför ville du att han skulle klippa dig? Ja, jag fick panik och handlade därefter. Är det någonting du har gått och funderat på länge, det här att du vill klippa dig? Nej. Var du missnöjd med din frisyr som du hade? Jo, men det är väl bra att klippa sig ibland. Men varför just här? Nej, jag vet inte. Men nu kan man ju konstatera att då har du sen överfall på Anna Lind. Sprungit ifrån platsen. Gick av med mordvapnet. Ja. Med kepsen. Försök klippa dig en gång i Salénhuset. Ja. Gjort av med de kläder du hade på dig. Och sen så försöker du bli klippt ytterligare en gång. Ja, jag blev klippt. Tyder inte på att du är väldigt medveten om att du vill förändra utseendet och vill röja undan på? Nej, det tycker jag inte. Jag fick ju panik och handlade därefter.